Det här är lite i uppbyggnadsskedet detta med Mötesplats Barnkultur. Så ni får gärna sprida detta och säga att här händer det saker första tisdagen varje månad. Men nu händer detta att Gunilla Bergström och Annika Gunnarsson är här. Och först så vill jag behöver inte presentera dig Gunilla. Alla vet att du har skrivit Alfons böcker och är Alfons Åbergs mamma. Men alltså man måste gratulera dig för Alfons fyller 40 år i år. Det är ju en stort år och jag förstår att du åker runt och jubilerar hela året om. Och Annika Gunnarsson ska vi också gratulera för att Annika har just disputerat på en avhandling. Stor och tung och fin och läsvärd med fantastiska illustrationer av Gunilla. Synligt osynligt heter den. Och eftersom nu Alfons fyller 40 så måste man ju ändå fråga, hur föddes han? Han föddes för att jag behövde honom. Jag hade redan en historia. Och det var den här godnatt Alfons Åberg när han inte vill sova. Han hittar olika tricks för att hålla pappan vaken och sig själv. Och jag hade historien. Jag tyckte det var så roligt att en vuxen älskande förälder kan springa som en galning och fylla upp barnets alla önskemål så att den vuxna själv utmattas och somnar. Jag tyckte det var perfekt. Det säger ju allt om vuxenkärlek när man lånar sig för mycket. Va? Men jag måste ju ha några personer som skulle utföra det. Och jag har tecknat mycket i mina dagar och var helt inne på att nu skulle jag rita och teckna mycket. Mm. Så att jag gjorde 8-9 olika Alfons figurer. Hur skulle pojken se ut som skulle göra det här? Och de var avlånga, trekantiga och fyrkantiga. Och, ja, till slut blev det. Och det gick på en lördag söndag faktiskt. För jag var ledig bara det då. Så han kom till av nödbehov. Mm. Och jag kan säga att Alfons Åberg som ni vet inte bara den här lilla killen som dyker upp i böcker och som Annika har flera böcker, några böcker där. 25 har det blivit va? Ja. Men utan det är ju ett helt universum nu, ett Alfons universum med serier och filmer och nu en utställning och teater och så vidare och så vidare. Hur känns det att bli forskad på? Underbart. Ja. Någon som verkligen bryr sig om en. Alltså det finns ju inget mer egotrippande än att någon vill forska. Jag sa det till Annika Gunnarsson när hon var färdig med det att nu är det slut. Nu kommer aldrig någon i hela världen mer att ägna så mycket tanke bara åt mig och mina bilder. Men jag fick ju veta mycket intressant som jag själv inte alls har varit medveten om. Och som jag nog måste erkänna att du har satt tummen på grejer som jag har i alla fall personligen nytta av att känna till om mitt eget sätt att arbeta. Är det någonting speciellt som du tänker på som du har fått syn på? Ja, just detta att genom hela detta 40-åriga liv då så har jag ofta fått frågan att ja, är du illustratör eller är du författare? Och jag har aldrig haft något bra svar på det här. Ja, det är roligt att rita men skriva är svårare. Alltså, jag håller på fram och tillbaka. Men nu iakttog jag mig själv för att jag skulle utforma en berättelse med bara text. Det blev liksom ingenting och de förstod ingenting. Vad är det här? Vad händer med de barnen? Under det? Ja, men de är inte kvar i rummet. Ja, men det förstår ju inte vi. Nej, jag får rita det här. Och då märkte jag att jag ritar och skriver samtidigt. Och det har jag egentligen alltid gjort. Först blev han arg och så ritade han arg. Men då kom han in. Ja, då får han rita in. Vad gör du här? Då skriver jag, vad gör du här? Så att det liksom, för mig är det ingen. Det är ett berättande som ibland blir i bild och ibland i text. Då är det väldigt praktiskt för man slipper. Man kan lägga in mycket i bild som annars måste man beskriva i långa bisatser att det var gula gardiner och de hängde till höger och hela det köret. Usch, jag orkar inte. Så att det har varit för mig jättekul att arbeta med bägge formerna. Annika, jag tänkte, du kan väl presentera din avhandling lite kort. Jag tänkte kanske, det är inte så lätt att presentera det lite kort som ni ser, jag tror den är ganska tjock. Men jag tänkte den här titeln, synligt osynligt, är ju väldigt fantasieggande och betyder förstås någonting centralt.
Ja, den betyder många saker. Det var väl arbetstiteln på avhandlingen tyckte Gunilla var så tråkig. Hon sa, nu får du faktiskt komma upp med någonting bättre. Så. Vad hette den då? Alfons? Jag vet inte allt. Jo, det trodde det. En samtida bilderbok eller något sånt där. Det var bara för att ha när man söker stipendier och så vidare. Så, men det där kan ju verkligen inte heta. Och så pratade vi fram och tillbaka om vad det här är. Nej, det här gjorde du ju själv. Jo, det kommer. Så pratade vi fram och tillbaka om vad det var egentligen som jag hade gjort för någonting. Och det jag har försökt att göra i avhandlingen, det är ju att visa på att bild och text är ett berättande tillsammans. Och att vi är ju språkmänniskor eller litterära de flesta av oss. Och då kan vi ibland förlora den biten som kan vara osynlig, som kanske ändå finns, som syns, men som vi inte alltid uppfattar. Och då blev det synligt osynligt för känslor som är någonting som kan synas när man är arg. Men som också är någonting man kan ha på insidan utan att de syns. Man kan känna dem ändå. Man kan känna glädje fastän man inte visar glädje. Sen blev det också en titel som visade på den reception som fanns av Alfons-böckerna. Som var litterärt behäftad. Som inte utgick ifrån vad som fanns i bilden. Och då blev ju bilden osynlig någonstans fast den är väldigt, väldigt synlig i böckerna. Så att det blev ett spel mellan den historia som berättas och som man tar till sig och de historier som också finns i böckerna om Alfons Åberg. Ganska dubbeltydigt helt enkelt. Ja. Tolkningsbart på flera sätt. Du sen har också analyserat, alltså jättefina analyser av Alfons-böckerna i avhandlingen. Du har analyserat utifrån fyra grundteman som du har liksom vaskat fram. Kan du inte säga någonting om det också? Det började med att jag plockade ur lite ifrån hela sviten för att se om det fanns någonting som höll ihop böckerna. Och först så tänkte jag säga att jag letar efter symboler. Och det var ju lätt att hitta ljuskällor och huskroppar. Och så insåg jag att det var ju bara materiella ting. Det var inte riktigt det böckerna handlade om. Klart att det finns materialitet i det. Men det handlar ju egentligen om sånt som Gunilla också säger. Att du vill rita det som inte syns. Och som finns. Som finns men inte syns. Och då blev det tydligt att det är känslodramatik. Det finns mycket känslor i de här böckerna och det är dramatiskt i många böcker. Det kanske är den minsta delen ändå av berättelserna, men fortfarande så handlar det om känslor på djupet. Det handlar om relationer väldigt mycket och inte relationer på det sättet som vi ibland tänker oss att relationer ska vara, utan man kan växla mellan personer. Det är inte så entydigt att man är vuxen när man är vuxen och barn när man är barn. Och det är kanske därför då Alfons också kan säga att pappan är vuxlig, för att pappan säger att Alfons är barnslig. Men ibland är det pappan som är barnslig och Alfons som är vuxlig. Så det finns ett flöde däremellan. Lek är också ett bärande tema som kanske är det mest tydliga temat. Men det är inte bara en lek med konventioner utan det är lek med språk och med bildsymbolik. Det är lek på så många olika plan. Inte bara att Alfons lek är förlösande både för honom själv och för andra utan det finns lek från olika perspektiv. Och sist, men inte minst, då, fantasi och abstraktioner. Fantasi som är lika mycket verklighet och verklighet som blir fantasi. Där är också sånt här växelverkan. Och abstraktioner som oftast är någonting som vi har svårt att formulera men som finns. Känslor är abstrakta, men alla vet hur det känns. Och hur ska man förmedla just det. När du hör Annikas tematisering och hur hon talar om detta utifrån dina böcker. Är det en tematisering du själv skulle kunna tänka dig att göra? Eller har du tänkt någonting åt det hållet? Eller känner du dig överraskad av det? Nej, jag blev ju väldigt överraskad. Men jag fick ju erkänna att det finns mycket sanning i detta. För att den som gör böcker, för det första så görs ju en bok en och en i taget. Mm. Och när man studerar dem idag eller när man blir intervjuad om dem. Ja, det här projektet eller det här programmet du har, eller konceptet heter det då. Ja, det var inget koncept utan det var en bok som blev till och sen nästa år så kom det en till. Så att det har ju liksom vuxit i min värld också och jag har ju alltid och gör fortfarande så. Jag har väldigt roligt när jag gör mina böcker. Det är en fröjd alltså, även när det är motigt är det en fröjd. Och det, jag har inte så uttalat att det ska handla, det är klart jag vet berättelsen och som jag, då är ofta ett ämne jag är besatt av, svartsjuka eller
tjuveri i skolan eller vad det var. Olika spöker för att vara rädd. Och då vill jag, jag tror faktiskt det är en väldigt egoistisk sak. Jag vill komma underfund med vad är rädsla eller hur går det över. Så att det gör det kanske allra mest för mig själv. Och jag benar och ritar upp den här rädslan. Och han säger det och pam, till slut så har jag fått färdklart det. Men efter kan man ju säga, åh, det var ju en väldigt pedagogisk sak om rädslan. Men det hade inte jag tänkt, utan det är mer entusiasm, tror jag. Men när du säger det, jag är väldigt glad att du har upptäckt det här med relationer och att det finns mycket i böckerna som inte finns, så att säga. För det har jag velat på något sätt. Jag har alltid velat, rent ut sagt, rita själen. Det har jag sagt. Och hur ser den ut då? Ja, jag kommer ju aldrig lyckas med det. Men man får ju smyga. Det finns ju med ändå i tankebanorna. Det är det som man på teatern kallar undertext också. Det här som ligger under ytan men som finns där. Ja. Jag tänkte, vi mejlade lite innan det här samtalet. Och då så skrev Annika så här. Att vi vill också prata om bildvana brukares betraktande. Det tyckte jag lät spännande. Vad tänkte ni då? Vi satt på telefon och försökte strukturera upp vad kan man prata om utifrån Alfons-bilderna. Och det är 350 uppslag ungefär, så det är mycket bild som jag har gått igenom. Men då kan man också tänka att dagens betraktare, barn och ungdomar och vuxna, alla, möter väldigt mycket bild. Och hur läser bildvana brukare den här typen av bild? Så då tänkte vi att det kan ju vara någonting att fundera på och också ge er möjlighet att ställa frågor kring. Jag tänkte inte så mycket just på Alfonsböckerna när vi pratade om det. Jag tänkte på, jag fyller ju 70 år så jag har ju verkligen skinn på näsan och levt länge. Och jag minns ju när vi var små, det fanns ju inte så mycket bildböcker på den tiden överhuvudtaget. Då var de färglagda bilder, så var det ju fantastiskt fint. Och då minns jag, som säkert många här känner till, Tomte på barnen till exempel. Och särskilt den där hemska bilden med den mossiga stenen. Oh, och de springer ut och de tappar svampkorgen och bär. Och den lilla plutten som blir efter där. Där hade jag en lilla syster som hela tiden sa, bläddra fort, ta bort den sidan. Hon var lilla syster och visade, jag som var större, jaha, nu är hon rädd. Men den sitter som etsad och jag har många andra, Hattstugan och ja, Alice i Underlandet, en engelsk som pappa hade tagit hem från England. Som sitter som, det där är min barndomsbilder. Och det är också Vagn Nymans Alla vi barn i Bullerby med det här knollriga håret, de här larviga strumporna och de ser lite knäppa ut ungarna, men på ett trevligt sätt. Och då undrar man, idag när de ser ju tv och tecknad film och databilder och appar och finns det något barn idag som överhuvudtaget tar åt sig en enskild bild som sitter så där? Det tror jag. Det tror jag att de gör. Jag tänker på, nu pratar jag med egna barnbarn, men till exempel just Viktor i Alfons, när han har blod på knät. Ja, det är väl hemskt. Ja, det är ju en fantastisk bild. Den ska läsas och tittas på varje gång. Liksom 100 gånger. Det kommer bli sånt där, sån där bild som etsar sig fast. Nog kommer det, jag tror att Alfons bilder kommer att etsa sig fast. Jag har aldrig tänkt på. Jag tycker de är rätt magra. Alltså det är ju inte så mycket att se på. Jo, men alltså det sätter ju igång så mycket. Mm. Ja, det är nog utanför min bedömningsförmåga. Hur karaktäriserar du Gunillas bildvärld? Den är ju både rik och reducerad på samma gång. Det är en väldigt svår beskrivning för det är två ord som egentligen motsäger varandra. Att det inte är så mycket bilden, men det är också det som gör att bilden är möjlig att fylla i. Som du sa, att det behöver inte vara, man behöver inte beskriva allting för att man ska kunna göra de här hoppen och fylla i med egen kunskap, egen erfarenhet. Så att jag talar väl om den till synes enkla bilden som är ett kvalificerat, en kvalificerad kunskap. Någonting som man både har och lär. När man behöver kanske inte ha själv upplevt en situation innan man möter den i en Alfons-bok. Men sen har man erfarenheten med sig och kanske möter den här situationen i verkligheten. Eller står inför en själv och har erfarenhet med sig. Och då har man det som ett bildspråk.
Och jag pratar kanske också om det kinestetiska i böckerna. Vad betyder det? Ja, att man kan känna rörelse. Det är ett begrepp som man pratar mycket mer om i videokonst eftersom det är ett rörligt medium. Om man säger att bilderböcker är statiska. Men jag upplever inte att det behöver vara så. Bild behöver inte alltid vara statisk för att den är tryckt på ett papper eller tvådimensionell. Mycket rörelse på film och video är mer tvådimensionell än vad tryckta bilder kan vara i vissa situationer. Så att man kan känna, så det blir en haptisk upplevelse, det kommer ett till svårt ord, men att det inte bara är att titta med ögonen utan man faktiskt kan känna när pappan är arg och så ser man hans gest och han lutar huvudet bakåt så att han tar i med kraft. Man kan känna hur det känns. Det tror jag gör att bilderna är starka i den här typen av men böcker. Sådant förekommer ju även i Kalanka och andra. Ja, absolut. Exploderar absolut. Och sånt. Ja. Så att jag tycker, för mig var inte det något främmande, men jag upptäckte en grej som jag gärna skulle vilja framhålla som inte bara gäller mig utan som gäller många människor som gör bilder och som jag inte har varit medveten om. När jag jobbar så börjar jag, om jag ska ha ett collage till exempel. De är uppe i en koja i träd och det ska vara mysigt alltihopa. Och jag har massor på bordet och ut åker det ena efter det andra. Så till slut är det bara, det är inte mycket kvar av allt som jag hade tänkt från början. Och jag vill inte det heller att det ska vara så. Det ska ju få plats text på en bild också. Så man måste ju tänka att det ska rymmas. Och då var det en gång, nu låter det som att det var mig själv, men det gäller andra bilder också. Det var en ung student som skulle intervjua mig om något om bilder från kommer ner från Malmö. Och vi var ute och fikade på stan och hon intervjuade en intervju och vi pratade och det var ju bra, så sa hon. Ja, och jag minns ju så väl den där bilden uppe i träet när de hade en koja där och de hade fått kakor och banan och äpplen och det var så mycket och, ja, det där, det är någon annan författare som du tänker på nu, sa jag så där lite genant för jag hade inte gjort någon sån bild med druvor och allt det där. Jo, då, det var en Alfons-bok. Ja, det slutade med att vi gick upp till ateljén och tittade efter och visade om vilken bild det var. Och då finns det en kexrulle och ett par bananer. Och då tycker jag, det var en upplysning för mig. Aha, de tänker på. Vi lägger tid. Och detta tror jag många bildskapare är glada åt att kunna. Man ger en liten knuff som visar att nu är de utomhus. Så får de själva tänka hur mycket trafik är det och busshållplats. Fast det vill ju till att bilderna i sig, det som finns i bilder ändå sätter igång, triggar igång den där fantasin. Du har dragit upp ett uppslag. Ja, där har du en. Det var bananer. Bara kexpaket. Ja, det finns inga bananer. Inte ens bananer, men det hade jag för mig att det var. Det finns farmors saft från 85 och sen kexpaket. Ja, jag trodde att det var bananer, men jag får då gå hem och titta. Alltså 40 år, Alfons Åberg 40 år. Jag tänker att det har ändå hänt ganska mycket i samhället runt om Alfons Åberg på 40 år. Och det skriver ju Annika också om, alltså dels där, alltså allmängiltigheten i böckerna, men också relationen till det tidsbundna. Hur viktar man detta att hitta en allmängiltighet som står sig för barn i många generationer, men också att hitta det som är tiden nu? Ni får vem som vill börja nu. Alltså jag är inte ute efter att hitta någonting som är i tiden just nu. Och jag är inte intresserad av det. Hur mycket jag försöker anstränga mig och tycka att det är intressant med främmande planeter. Och jag kan inte tycka att det är roligt. Men jag är fruktansvärt nyfiken på samtal som folk har. Hur de blir osams, hur de blir förälskade. Eller allt som pågår mellan människor. Jag har faktiskt åkt tunnelbana och smyghört på samtal och hoppat över en hållplats för jag måste höra hur det där slutar. Så jag går tag i en hållplats senare. Men, och det är kanske andra som har gjort också. Tänk på det om ni ser Gunilla på tunnelbanan. Akta er, säger jag. Men det är så spännande. Vad är det som rör sig mellan människor som är osynligt men ändå finns? Och det tror jag är samma om det var på Jesu tid eller idag. I alla fall för mig så är det urspännande och jag vill berätta och rita om det. Och då kanske vi kommer till en tidsålder när känslor och relationer inte är aktuella längre. Vi kanske blir mekaniska. Man trycker på en knapp, man får sin mat, man får sin sex, man får sin allt vad man behöver. Erotiken klar, middagen klar, jobbet gjort. Ja, då är ju inte mina böcker aktuella. Det förstår jag ju. det tror jag inte. Nostalgiska. Annika, vad säger du om detta med allmängiltighet och tidsbundenhet? Det är kanske snarare så att
det är forskning eller teoretiker eller kritiker som ibland försöker skapa den här tidsbundna faktorn. Om man tittar på Alfons och Milla så har man läst språket och sagt att det är ju ingen tjej precis, det är ju Milla. Och så har man sagt att det är genusteoretiskt så blir det ett sätt att inte förhålla sig till flickorna utan att då är det en pojkes utgångspunkt. Men om man då tittar på bilderna så är det ju så att Milla är överst i alla bilder. Det tror inte att du har tänkt på själv. Nej. Det finns massor som jag har tänkt på. Men för mig blir det intressant liksom att Milla är på väg ut ur bilden och är högst upp. Och de bilder där Milla är med så är det färg. Men de bilder där det bara är pojkar som där så att säga, handlar om killarnas förträfflighet när de talar om hur tjejer är, så är det svartvita eller gråa bilder. Mm. Och då får man, tycker jag, fundera på om det är så att vi väljer bort saker och ting för att kunna konstruera saker som ligger i tiden. Och hur svårt det är att bara säga att vill man ifrågasätta en genuskod, hur gör man det på ett lämpligt sätt för att inte då vara för övertydlig? Och det tycker jag att Alfons och Milla är ett fantastiskt bra exempel på att man kan diskutera genus, men man får inte heller glömma bort hur viktigt det är att man kanske inte alltid är pojke, flicka, utan man är vänner, man är kompisar. Det finns en annan typ av relation, det är vi. Och det är det Alfons försöker säga, det är ju ingen tjej, det är ju Milla. Det är en person. Det är en person. Mm. Och det är väl det som är det allmängiltiga, att vi kommer alltid att vara personer, vi kommer alltid att vara människor. Och vi kommer att förhålla oss till samhället som finns. Men det bär ändå någonstans på att om jag behöver hjälp med någonting så måste jag fråga andra om hjälp och vice versa. Så det tror jag är allmängiltigheten. Och det, jag har också fått frågan, tror du det finns kvar om 20 år? Det vore jättebra om jag kunde svara på det, tänker jag. Så jag säger det nu, att ja, det tror jag. Men det kan man ju inte veta om någonting, så den frågan är egentligen dum. Nej, den är ju man kan veta att det kommer nya filmer och att det kommer nya böcker om Alfons. Jag tänkte bara, just för att det kommer nya filmer, inte minst. Hur tänker du när du får se Alfons plötsligt liksom, i filmserieformat eller i teaterformat också för den del? För det har gjorts teateruppsättningar också med Alfons. Du skriver lite om, inte teater, men om film i filmatiseringar. Men vad händer på vägen? Finns det några speciella drag i Alfons Åbergs karaktär och själ som särskilt förstärks när han kommer på film till exempel? Eller är det precis tvärs rätt över så en adaption av Alfons Åbergs själ? Nu tänker du på den Perolins animation som gjordes då på slutet på 1900-talet. Alltså, första gången jag fick se där så blev jag ju chockad. Och det tror jag alla tecknare blir när de ser sina egna figurer börja röra på sig. Men det ingår nog. Men jag var så ung och försiktig och ödmjuk och rädd för detta stora fenomen Perolin. Så jag sa väl inte så mycket till honom om det, men jag tycker själv inte att han egentligen har tagit fasta på atmosfären i en bok. Men att det har klarat sig genom att det är en väldigt rak och rejäl animering. Det är en enda berättarröst. Det är väldigt sakta tempo i det. Redan då var det nog ett sakta tempo. Det är ännu mer idag då. Men jag kan inte säga att jag tycker att det har förstärkt böckerna, jag har inte försämrat dem heller, men det är en annan. Nej. Och det är där får man lära sig när man levt länge med att göra berättelser och också vuxenförfattare, att så blir det filmatisering. Ja, men det är ju inte som min bok. Nej. Och man blir fruktansvärt upprörd. Det var inte så jag menade. Och så. Men man måste ju tänka att jag är inte filmare. Nej. Utan nu vill de göra sin tolkning och de har gjort det på ett spralligt sätt eller ett vemodigt sätt. Det är upp till dem. Jag kan inte ta den kritiken. Det är upp till dem att skapa det vidare. Jag tycker det var ännu svårare nästan när det kommer i teaterform. När det kommer liksom i fysisk gestalt med skådespelare som spelar Alfons Åberg. Men det har jag sett så många. Det har inte spelat så väldigt mycket i Sverige. Men i Finland finns det massor med uppsättningar. Och Norge också. Mm. Och då har jag tycker det är skoj. Jag tycker teater är ett härligt område. Det är liksom en värld för sig, det är skoj att komma in i. Så jag har sett mycket och jag har sett bedrövliga uppsättningar, pampiga uppsättningar. Det kostar mycket pengar och strålkastare och paljetter. Och sen, som har varit dåliga. Och
liknande som har varit bra. Mm. Och man kan se torftiga uppsättningar som är jättebra. Mm. För det är så enkelt, det är precis. Och det har en annan klang eller en annan rytm. Eller, och det är väldigt roligt för en som har skrivit texter att plötsligt börjar de röra på sig. De, ja. Det finns ju, alltså det kommer ju, de till ger ju mig något som inte jag visste om mina böcker kanske. Så att när man kan klippa bort den här egoistiska sårigheten att låta dem göra sitt, så blir det spännande. Jag tänkte, du, Annika skriver mycket om reception och använder begreppet reception och mottagande. Men du, just jag tänkte på själva målgruppen, Alfons målgruppen, barns reception. Hur, var finns, var finns barnläsarna? Jag har lämnat läsaren utanför. Som konstvetare så har jag utgått ifrån min kunskap att se bilder och att formulera mig kring bilder. Och jag använder reception kanske mer ur en teoretisk aspekt som är öppen och inte så styrd mot att det handlar om en praktisk mottagande, utan hur det har mottagits, men i ett andra led, det vill säga vad man har skrivit om mottagandet. Jag tänker mig att jobba mot barnen, det är nästa avhandling. Därför att det är en pedagogisk uppgift. Och Maria Simonsson i sin avhandling, Bilden i förskolan, hon kom ju ändå in lite på det här med hur vuxna uppfattar litteratur eller bilderböcker och hur barn kan uppfatta bilderböcker. Det är ett helt annat förhållningssätt, ett annat sätt att skriva en avhandling på som jag inte är skolad i. Och därför så har jag lämnat det till någon annan att plocka upp tråden. Eller du själv som nästa projekt. Ja. Vi ska snart avrunda, för vi ska ju inte vara så långdragna. Vi ska ju kunna fortsätta att mingla där in och prata med varann lite mer. En fråga, sista frågan, för det tycker jag, det skriver du lite om och jag tycker att det är spännande. Alfons är ju översatt i så många språk också, är det 29 språk? Eller sånt där, va? Nu är det 30. 30, vi har fått en på latin i fredags. Oh. Och gratulerar för det också. Döda språk. Döda språk. Fantastiskt. Men vad händer med Alfons Åberg i andra kulturella miljöer, med andra språk? Har du koll på det? Jag försöker i alla fall. Vi har ju upptäckt efter några år som blåögd författare att här gör förlagen lite som de har lust med. Särskilt tyskarna var väldigt moraliska. Så där fick inte bok sluta, utan det skulle vara ordning och reda och rättvisa. Men så är det inte längre, i alla fall inte i Tyskland. Men jag tycker ju att för mig, så länge man lever och orkar, så kan man väl ändå idas ta del av olika översättningar. Och det är ju så gott om olika invandrargrupper i Sverige idag. De har många goda vänner med många olika språk. Så jag brukar låta någon läsa. Bara för att höra, går det någorlunda åt det här hållet till? Det är faktiskt så. Annika, vad är din största aha-upplevelse med avhandlingen? Som du känner att du verkligen tyckte att du fick syn på någonting? Den största upplevelsen måste ha varit efter ett litet tag när jag hade börjat skriva mycket mer. Att inse samma sak som Gunilla, att det är svårt att formulera. Det är kanske därför den blev så tjock. Med tanke på att allt får plats på det här formatet. Det var en sån aha-upplevelse, ett ord kan både vara en möjlighet men också ett hinder. Mm. Och därför så tycker jag att de här berättelserna som Alfons böckerna är, det är ingen idé att skilja på text och bild och den berättelse som uppstår emellan, utan det är ett sätt att förmedla någonting på. Det var en ganska tuff känsla att inse att vi är ändå funtade så, människor, att vi tar till oss berättelser på så olika sätt, fastän vi då lever i en skriftkultur och tror att språk är det som kan berätta allting för oss. Nu vet jag ju som sagt att du firar hela året, nästan 40. Du firar och firar. Lite då. Men vad händer med Alfons 41 då? När ser vi honom på nya sätt? Jag ser honom inte på nya sätt. Men i nya böcker tänkte jag snarare. Det kommer en bok till hösten. Som heter? Skratta lagom, sa pappa Åberg.
Kommer alla barn att gå och säga det efter? Nej, det tror jag inte. Nej, det tror jag inte. Ska jag berätta en liten anekdot? Mm. För länge sedan så var jag skådespelerska och spelade en föreställning där det var ganska, ja, barnen fick ha och hade också ganska ofta kommentarer och synpunkter, men det var, byggde inte på det. Men så skulle jag göra någonting, jag satte på mig en morgonrock och så tog jag, jag ska bara sätta på mig morgonrock. Ska bara, det säger Alfons Åberg. Var det en liten skarp röst som man hörde i salongen då? Så nu kommer alla säga skratta, ja, det blir lite dugg, jag bara skrattar. Alla kommer att säga skratta lagom efter hösten. Den är inte så rolig, den är ganska... Ja, det ska vi inte säga. Nu säga tänkte någonting. Jag göra så här att jag vill gratulera Alfons Gunilla. Gratulerar Alfons Gunilla med lite påsktulpaner. Och gratulerar underbart. Annika för fina, fina avhandlingen. Tack så mycket, Karin. Och tack så jättemycket. Tack så mycket. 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 Tack så mycket.